Ja, så var det Lucia och här brukar det vara proppfullt med folk. Ja, och hur mycket folk är här? Det är tomt. Just nu är det helt tomt. För vi är mitt i en pandemi. Vi får inte samla folk. Och har vi planerat och planerat om och planerat en tredje gång och hur många gånger som helst? Ja, fem olika varianter har vi försökt oss på. Hur kan man göra ett Lucia i de här omständigheterna? Och nu kan vi bara konstatera, för att tala svenska, det sket sig. Vi kan inte göra någon Lucia i år. Så är det. Så är det faktiskt. Och förra året blev det inte heller någon Lucia här, för då hade vi stängt för renovering. Och behovet är ju lika stort i år, eller kanske ännu större i år, att berätta om hur ljuset lyser i mörkret och om hur mörkret inte har övervunnit det i år mer än någonsin. Men vi har ju faktiskt någonting att glädjas över. Av en händelse så spelade vi in våran Lucia-konsert här 2018. Det har vi sparat. Vilken tur! Vi är jättetacksamma att det råkade bli så. Mm. Och därför så kan vi bjuda på den nu. Den tittar vi på.